Hallå! Jag tänkte vlogga denna helgen. Idag är det fredag. Och jag ska köra ner till Trelleborg. Hej Lule. Där borta sitter en liten Sigge. Ulla har precis rum. Han klättrar över hela där. Så jag fick gå in och hämta honom hos grannarna. Han satt där inne i trädet. Som en liten appa. Han är min bebis. Hej. Hej min bebis. Din säkerhet. En säker arbetsmiljö tjänar alla. Den skapar. Poolen är öppen. Det är svinkallt. Jag frisar. Han blir sig. Med det. Ja. Nu ska vi gå till stan. Sigge får inte följa med. Så nu är vi hemma igen. Vi har hämtat lite sushi på det nya sushi-stället. Jag har varit på systemet. Och på Gina Tricot och köpt lite grejer. Nu ska jag bara ha min lilla påse. Kom till, kom till. Och så ska jag gå till Tilda. Censur. We want to see it. Filmar du? Ja, det är hon. Titta här. Dessa. Okej, titta här. Jag har inga solglasögon. Varför har du med det? För jag hade inga solglasögon här i och där. De puts mig. De på Lindex, de ska man köpa. För de ser mig nada igenom och nada ser igenom dem. Men det är väl de du köpte på vanlig avdelning? Ja, för äntligen så har de sålt då barnglasögon som var för vuxna. För att jag kan bara ha barn. För att jag har ett litet lille. Lite. Tror den här lampan har varit sönder i cirka 5 år. Alltså, jag vaknade redan vid typ 4-5 i morse. Och sen dess har jag typ så här halvsovit. Alltså, jag är skittrött nu. Men nu så ska jag i alla fall redigera lite på den här vloggen. Så att jag kan få upp den. För att jag har fått lite problem med hur jag tänkte lägga upp mina videos. För att det är en annan vlogg som jag tänkte lägga upp. På när vi gör om lite, eller vi. När jag gör om lite i lägenheten. Och jag tror typ det är när vi köpte våra utmöbler och sånt också. Plus att det är med när jag tatuerar mig. Och så skulle jag ha med när sängen kommer. Den har tagit lite tid. Men den kommer på måndag. Så det har blivit lite så här. Jag har fått ändra ordningen så att denna måste komma upp tidigare än vad jag planerat. Så nu så har jag duschat lite. Alltså ser ni min bränna? Det är typ så här när jag ligger i stolen så jag så här. Så liksom hela dubbelhakan skymmer i det här området. Så jag har liksom fått färg här och i ansiktet men inte på halsen. Jag ska snart gå till Linus och sen så ska vi till Huddan. Jag tror någon av dem ska bada, jag tänker på inte bada. Och sen ska vi äta yoghurt och... Så här är ett par byxorna jag köpt igår. Tycker de var snygga. Färgglada. Jag ska visa dig bättre sen. Vad köpt eller kan jag göra nu förresten. Så, nu står ni i en kruka. Ett par röda som knyter i midjan. Stora, vida ben heter det. Inte stora ben, vida ben. De kostade 299. Dessa örhängena, alltså jag ville ha sådana skitlänge men jag tyckte de kostade typ mer än en tröja. Så, nej. Nu sålde de ut dem. Tror jag betalade 35 kronor. De är typ fula, men jag tycker ändå de är snygga. Och sen så köpte jag den här tröjan som är väldigt spännande att visa upp. Så här hög i halsen. Och sen så armarna. Den går liksom så här, så det är liksom öppet här. Och så, ja. Jag hoppas ni fattar.
Jaha, då vet man det då. För den var ju jävligt dyr. Sen så får inte de ha den med. Den äter vi alltid på. Ja. Idag så är det söndag. Jag och Hebbe ska äta frukost nu. Hon håller på att fixa fram det bara. Jag ska köra hem snart. Jag tänkte egentligen köra hem senare, men det är så jävla dåligt väder idag så jag kan lika bra köra hem tidigare. Igår så klarade jag min så här, teoretiska del av tråkutbildningen. Så det är skönt, har jag det klart. Då ska jag börja den praktiska på måndag. Och sen så börjar jag jobba nästa måndag. Jag är så trött, alltså jag har sovit så dåligt. Så jag vaknade först vid 6 och sen så har jag så här halvsovit fram till klockan var typ 8 och sen så har jag legat och tittat på YouTube. Och nu så har jag redigerat denna vloggen så att den ska vara färdig. Så att jag liksom, alltså jag vill verkligen fortsätta och uppdatera så ofta som jag har gjort nu. Jag vet inte hur det blir när jag börjar jobba, för det kanske är lite svårt att få det, alltså att kunna uppdatera så mycket då. Men jag får väl typ spela in på helgen eller någonting, för då är jag ledig. Lajus. Nu kommer alla katterna. Ja, vad söta de är det. Ja, vad gulliga ni är. Jag har varit nere i källaren lite och rotat upp lite saker. Sett att 2 sådana glas som jag redan har. En ny kaktus för den ena har dött. Fick ett sköljmedel av mamma. Och en karaff. Så det är mina byxor så saker inte ska gå sönder. Och en soppslev och någon sån här knipsgrej. Så nu så har jag plånat trädgården lite. Lite gräslök. En bukett med blommor. Och som ligger här ute. Jättestora rabarber. Så här blev blommorna som jag snodde i trädgården. Och kaktusen. Det var allt för denna vloggen. Om ni vill prenumerera kan ni trycka här. Om ni vill se en annan video kan ni trycka här. Och så ses vi i nästa video. Hejdå!